Hallå allihopa! Och välkomna till mig, Q-Power. Jag hoppas att ni har en underbar dag där ute. Det här är Ricardo och jag. Och det här är min resa i Minecraft. Hungrig Ricardo. Det är så att förra avsnittet så var vi nere och minade. Och vi, ja det gick jättebra, jag ska säga det bara. Och jag visade också hur man gjorde för att göra name tags. För jag har ju någonting som heter Vanilla Tweaks. Och jag tjatar i varje video om mitt Vanilla Tweaks. Men jag tycker det är så kul att jag har det. Så då kan jag krafta mina egna name tags. Och jag har faktiskt gjort så. Da-da-da-da. Ricardo! Alltså jag har ingen aning om varför heter du Ricardo? Det var som sagt, som jag sa typ i andra eller tredje avsnittet. Jag kom in på Minecraft. Jag skapade den här realmen. Och då var det liksom bara, det första som jag såg var en ö och ett får. Och jag bara, tjena Ricardo, eller något sånt där. Det första jag sa var, alltså typ Ricardo till det här fåret. Och ja, han får heta det helt enkelt, så är det bara. Så nu äntligen har han ett namn, jag är väldigt stolt. Jag tänkte jag skulle visa er här inne. I förra videon så hittade vi massa obsidian. Och det är vad vi ska göra idag. Vi ska gå till Nether. Och jag är jättepeppad över det. Jag kom på att jag har ingen armor. Jag ska inte hålla i den där heller. För tänk om jag skulle råka sätta ut den. 5 diamanter, nej. Vill jag göra någonting med det? Vi vill spara, jag tror det är 2 diamanter i alla fall. Till enchant, men table. Gud vilka noisiga grannar jag har. Och det är klart att jag skulle kunna gå ner och hämta allting som jag då hittade i förra mining-videon. Men nej, jag tänkte förresten att vi ska börja göra så här. Arnold! Och så ska vi hitta honom också. Det är väldigt viktigt. Ricardo och Arnold. De är väldigt viktiga karaktärer i mitt liv. Där har vi honom! Jag ska visa en annan grej med Arnold förresten. Jag måste bara hitta först. Jag vet, alltså jag är så här. När jag spelar Minecraft, titta där. Ja, vi tar den, jag orkar inte så. Det är att jag vill alltid ha en hand fri. Jag vet inte, det är en grej jag har. Så jag vill helst ha det så här. Så att jag inte håller i någonting. Jag tycker det är bekvämt. Var är han? Jag hörde det allt. Man kan göra så här, eftersom jag har Vanilla Tweaks. Så kan man göra så här. På något sätt ska man kunna göra så. Tapp den då! Koi! Orkar inte. Eller gör man så här. Jag tror att man skulle... Alltså jag kommer inte ihåg. Men jag har fått för mig att jag tog det i mitt Vanilla Tweaks. Nu vet jag, nu kanske jag inte gjorde det, hörrni. Jag kanske var glömsk och knasig. Men man ska kunna ändra så att nu har han ju liksom gula blommor. Man ska kunna ändra så att han har röda blommor. Men jag kommer inte ihåg. Varsågod Arnold. Väldigt viktigt. Arnold. Jättebra, jättebra. Ah just det, jag har smält sån här. Vänta. Ska visa Vanilla Tweaks, Vanilla Tweaks. Vi gör så. Och sen bara... Dadadada, och så kommer det bli läder. Vanilla Tweaks hörrni. Helt ärligt, jag har inte varit och kollat i de här husen än. Men det är ju inte det vi är här för egentligen. Vi är ju här för att vi ska gå till Nether. Så, ja. Nej, den var inte tillräckligt mogen. Jag är så dålig på det här sen de ändrade. Här, du ska få den här av mig. Och i kärlekspoolen här så är det ingen som badar idag. Nej, ja. Det brukar alltid vara sånt jäkla fest. Så att party håller igång i den där kärlekspoolen alltså. Jag har faktiskt bestämt var jag ska ha min fina portal. Här ska jag reda ut vägen så det ser lite normalt ut. Och så tänker jag att här. Men jag tror att vi ska gräva ner den som man typ alltid gör. Så. Jag tror det i alla fall. Eller ska man göra ett altare typ? Jag har alltid så här i min moddat Minecraft. Ska jag också göra altare till min liksom råttportal och såna grejer? Eller ska man bara liksom rakt in liksom? Nej, vet du vad? Jag gillar nog att göra allt det. Jag tror nog att jag gillar det. Så. Eftersom att jag har så mycket nu. Vänta, det ska vara 3. Jag känner att det blir typ en nobsresa här nu. Så ska det vara. Så. Nej. Hur är det nu än? Ser det ut så här? Nej, det måste inte. Den här är för stor. Utan man kan typ göra så här tror jag. Ja, så man bara har 2 va. Så där ser ju en portal ut. Men det här går ju inte. Det blir ju osymmetriskt. Fast vänta här, kolla här. Osymmetriskt. Nej, det här går ju inte. Nu löser vi det här. Så. Skönt. Nu känns det bra. Nu känns det bra. Då ska vi stoppa in lite jord här bara. Och så blir det bra en vacker dag. Vi måste bara leda här, har vi ett gräsblock. Så då får vi leda upp gräset här så vi kan så. Jättebra. Nu mår jag bra igen. Nu fortsätter vi. Är jag redo?
Nej, det är det inte. Nu kör vi. Bam! Jag tar med mig flintastil. Alltså det här kommer gå så dåligt. Alltså jag är så nervös. Okej, nu gör vi det. Ja, just det. I mitt vaniljaltik skriver jag att man ska få tjänat av vaniljaltik hela tiden. Så har man sänkt portalen. Och det tycker jag är jättebra för att den är alltid så himla högljudd. Jag tycker inte... det där var ju jättekul. Jag tycker inte att det här var världens bästa. Jag tyckte inte det var världens bästa spån skulle jag säga. Vi får se. Vi ska göra så här för att annars kommer vi ångra oss. Jag vet ju typ till exempel inte... Vart är jag? Nej, jag tappar bort mig själv redan nu. Är det här? Vart är jag någonstans? Oh my god. Här? Nej. Här. Vad är här? Där. Vad är här? Här. Nu. Ner här. Så gött. Okej, då tar vi. Där har vi koordinaterna. Nu har jag det på film hörni. Känns bra. Ja. Kan man ta kort också? Är det F3? Nej, vänta, vad fan håller på med? Så. Nu. Vänta, nej. Så. Jag är så jäkla smart så jag behöver ett pris av min smarthet. Jag tycker att vi gör också så här. Så vi kör. Vi använder oss kobbel för att köra lite så här Hans och Greta. Hans och Greta Thunberg style. Nej, jag skojar. Jag vill ju självklart hitta en forest. Jag säger en fortress, men jag inte forest. Det skulle vara coolt. Det tror jag ska komma också. En typ sorts, alltså de ska bli typ så här byar i här. Undrar om jag dör om jag hoppar ner här. Kanske, kanske inte. Ska vi testa? Wow! Jag skulle haft med steglar. Varför inte med säger man steglar ens? Är jag trög eller? Steglar. Det är nästan så att jag vill gå tillbaka igen och hämta steglar. Det är natt. Måste rädda bin, måste rädda bin, måste rädda bin. God natt, Ricardo! 12 steglar kommer ju ingenstans på. Det heter inte steglar, jag vet det. Varför säger jag det? Alltså, jag... Hej på dig! Arnold! Steglar. Leather. Leathers. Så heter det. Säger man steglar? Jag har fastnat på det där nu. Nu har jag liksom blivit så infekterad här i hjärnan så jag vet inte vad som är upp och ner längre. Vad är sanningen? En stege. Filera steglar. Stegar. Stegar! Man kan säga så. Det var en gång en stege som var sandad. Det var en gång som ledde till en stegle. En gast! Kanske borde fortsätta förresten att göra så att jag har en så Greta Thunberg styler så att jag hittar hem. Här ser man. Här är jag vart. Gud vad vackert. Jag känner att det går bra att gå en direction från sin portal. Man skulle... Ha, vad jobbigt! Nej men gud! Bää grisen! Grisknoa, vi går hitåt. Fallet är inte lika farligt här. Nej, nu kör vi Return to Sender. Jag känner nu är det dags. Jag är redo. Return to Sender. Alltså jag är typ den, alltså vad heter det, den modigaste människan i hela Nether. Jag har ingen armor och jag står här och har en rebattle. Äter lite mat. Jag vet inte. Grisen, tänk om grisen blir arg. Är grisen arg på mig då? Jag har ingen aning. Nej, jag tror inte det. Grisen är bara ärligt fundersam över livet tror jag. Men ri! Men nej, nu vet jag inte längre. Nu är inte jag tuff längre. Pucko. Jag kommer aldrig kunna ta mig över om du skulle på att ria så här. Nej! Vänta! Alltså det var så nära ju! Jäklar. Tänk om jag skulle råka köra riktigt. Mamma! Jag kommer dö! Fint det var där. Det var en gång en gast som hatade steglar. Tut, tuff, fyra skor! Men return to sender. Jag vill inte igen! Mm.
Jag vill gå hem igen. Gå till Netherdiset. Nej, tack. Aldrig mer. Nu byter vi. Direktion. Direction in life här. Ta det här hållet istället. Ska vi testa hörni? Jag ska bygga min bro med sand här nu då. Oh my god, det gick inte. Wow, glowstone! Det var en gång en gast som inte fick nog. Gasten var så ensam och elak som bara jagade äventyrliga Kimmy Powers i nedder. Gasten visste inte om han sa en stegel, flera steglar. Jag måste gå hem nu och så måste jag fixa facklor. Alltså jag måste vara mer prepared i livet. Jag måste ha typ 30 stackar kobbel med mig och måste ha mer stegel. Oj, det här är inte bra. Oj, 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 vad inte bra. Väldigt negativt känner jag. Nu hör jag Greta Thunberg. Wow, vilken armé. Gud vad coola de var när de spånade där. Där bor de liksom och har det bra. Ja. En nederportal. Flera nederportalar. Nu är natt igen. Ungefär så här kul kan man ha i min by. Tack så mycket för att ni kollade på den videon. Jag hoppas att ni tyckte det var ett roligt litet avsnitt. Jag hoppas att jag till nästa gång har redan hittat en fortress. För att resan till en fortress hörrni, den brukar kunna vara lite så där, lite lång och sådana saker. Men som sagt, tack så mycket för att ni kollade. Stay strong and power! Hejdå!